Ja, då har det blivit dags för en liten frågestund då, Precibel. Och då har jag faktiskt fått in några frågor här. KK undrar så här. Du har alltid väldigt korta kjolar och utmanande klädsel. Stämmer det med min uppfattning att du är översexuell? Förresten, hej vill jag säga till alla. Äntligen är jag mig själv och varken Meral eller Britney. Okej, första frågan. Om jag är översexuell? Jag vet inte. Det har i alla fall inte varit min mening att vara översexuell. Jag gillar att sticka ut väldigt mycket, både när jag klär mig och som människa. Jag tycker det är roligt. Har alltid tyckt att det var väldigt roligt. Sen kan det ju ha med kläderna att göra också, vad man ger för sorts uttryck. Och om jag ger något sexuellt uttryck så är väl inte det så jättefarligt kanske. Ibland. Jag vet inte. Ja, vi går vidare helt Ja. enkelt. Sibel, Emma undrar, hur gör du när du plattar ditt hår? Använder du något speciellt i håret eller innan? Och hur håller du det platt hela dagen? Varje dag när jag plattar håret så lyckas det gå ur direkt när jag kommer till skolan. Ledsen smiley. Och ditt hår är alltid perfekt, så du kanske kan ge något tips. Tack så mycket Emma för din fina komplimang. När jag plattar håret så använder jag ett värmeskyddsspray från Catwalk från Tigi, den är lila. Som jag sprayar i hela håret och sen så plattar jag det för att det inte ska slitas ut så mycket. Och jag använder en väldigt bra plattång som kostar lite extra men det behövs för att det ska bli bra och då håller håret oftast i flera dagar. Så prova med det. Ja, då har vi Linda som undrar om du pluggar någonting och i sådana fall vad. Om inte, vill du plugga något i framtiden och vad skulle du i sådana fall vilja läsa? Och sen har hon en till fråga ifall du verkligen bor i Kristianstad. Jag är skriven i Kristianstad eftersom att jag inte vill visa var jag bor. Jag vill inte att folk ska veta var jag bor. Riktigt. Sen så är jag ju Kristianstad också. Så att, men jag bor i Stockholm egentligen. Utbildning. Ja, det skulle vara jätteroligt att få utbilda sig till någonting. I så fall skulle det nog inte vara någonting som har med musik att göra. Eftersom att jag redan håller på med det nu. Och förhoppningsvis kommer jag alltid vilja och få göra det. Det skulle någonting vara med något i språk i alla fall. Jag tycker jättemycket om språk och lära mig det. Det skulle vara jätteroligt. Tamam. Då har vi Matta som undrar ifall du har några hemliga projekt på gång och vad de i sådana fall är. Eftersom att de är hemliga så kan jag inte berätta det här. Antagligen. Eftersom att det inte är bara jag som är inblandad i detta. Men inom en snar framtid så kommer mitt album, den kommer nästa år. Och kring det kommer det hända förhoppningsvis en del. Hopefully. Ja, då har vi en anonym person här som undrar ifall du tycker att Agnes verkligen förtjänar det där USA-kontraktet som hon fått. Jag tycker det är lite konstigt att det går så pass bra för henne, undrar den här personen då. Det står inget namn. Nej, den är anonym. Anonym. Nej men alltså antagligen så förtjänar ju hon eftersom hon har kommit så här långt. Och det tycker jag är väldigt bra. Hon förtjänar ju liksom kontraktet. Hon har kämpat för det. Hon har verkligen jobbat hårt. Och jag beundrar verkligen Agnes jättemycket för att hon har kommit så här långt. Jag tycker det är jättebra. Jag tycker hon har utvecklats och det är bara att köra på. Verkligen. Ja, då går vi vidare till någonting lite mer intressant. Niklas undrar om du är singel? Ja. Ja, ett snabbt svar på den frågan. Ja, då har vi CJ, eller CJ, som undrar om alla dessa kort på dig som är fantastiskt bra. Tack. De ser så konstnärliga ut. Vem är det som tar alla korten? Tack för en bra blogg. Tack så mycket, CJ. Nej men det är olika. Jag brukar faktiskt ta rätt mycket av bilderna själv ibland. Speciellt när det är mobilkamera, då är det jag som tar. Men de här professionella fotograferna, Det är jag det som har tar varit dem. lite. Nej det är det inte. Det är lite olika faktiskt. Ibland är det en som heter Mikael Gustafsson.
som var min musikregissör som har tagit mina albumbilder. Andreas Harnemo, Johan Sjöbäck. Det är väldigt olika som har tagit bilderna. Tack så mycket. Ja. Då har vi Sofie som undrar, utan att vara påträngande, hur det, ja, ifall du har gjort någon typ av skönhetsoperation någon gång? Nej, det har jag inte. Förlåt att jag skrattar, jag menar inte att vara otrevlig. Det var det att jag har verkligen inte opererat mig på något vis. Men jag är inte emot det. Men jag vill inte göra någonting. Men Jessica undrar också då hur du gör för att vara så smal. Har du några tips? Du verkar vara en kanontjej. Not eating! Skojar bara. Jag försökte vara lite rolig. Självklart, jag äter faktiskt som en häst. Jag är turk och vi turkar tycker om mat. I'll tell you that much. Nej, men jag... alltså, jag gör faktiskt ingenting. Måste jag säga, det låter väldigt dåligt. Jag önskar att jag kunde vara bättre på träning. Jag simmar en gång i veckan, men det är ju för sig på min höft. Men det är ju också en träning. Sen så gjorde jag en del yoga för, men det var länge sedan jag gjorde det. Jag borde faktiskt börja med det igen. Det är också, man mår väldigt bra av det, speciellt mentalt. Sen så är det inte så mycket mer. Jag tänker lite på vad jag äter, det gör jag ju. Jag äter ju inte liksom skräpmat 7 dagar i veckan, utan försöker äta en del sallad och kött och sådär. Mm. Då har vi en spännande fråga här från en anonym person. Först vill jag bara säga att du är skitsöt och en riktig förebild. Och sen har vi det frågan, är du oskuld? Och när förlorade du den ifall du inte är det då? Oh my god! A bit private maybe? I think I'm gonna jump this question. Nej men jag... alltså så här är det, riktigt privat, jag kan vara väldigt privat i min blogg, men så privata saker delar jag inte riktigt. Nej. Så att, tyvärr. Skulle du någonsin kunna bli kompis med ett fan? Per Robin är inte ditt fan. Lite grann kanske. Vad sa du? Maybe a little bit. So cute, I love it. Nej, skojar. Alltså, jo, det är klart att jag skulle... fast det är väldigt svårt, för som att fans kan oftast vilja vara kompis med en för att man är offentlig och för att man på grund av karriären, inte för personen. Det är ju så väldigt tråkigt, men det är klart att det kan finnas fans som kan vara trevliga, men jag tror inte det finns många som är riktiga kompisar. Mm. Jag tror att vi kommer att avsluta där och så får vi ta de resterande frågorna lite senare helt enkelt. Säg hej då bara. Puss, puss. Puss.